Ja, lite pepparkaksstämning ändå. Ja, den är fin. Olle är ju från Dalarna. Där är det jul igen. Och så är det, nu är det jul igen då. I F. Ja. Herregud. Det visar sig. Ja, vi provar. Det blir bra. Utan julbjällra. Ska vi ha bjällra? Gärna. Det är väl jul, eller hur? Vad är den då? Ja, men jo. Med fel fot på jag kan inte stoppa. Här kommer vi. Åh, herregud, vad man ger sig in. Okej. Okay. 1, 2, 3. Det sägs att kyssar är röda, att tomtens snuva ska vara grå. Gräs är grönare på andra sidan, lär väl märkas först i vår. Det sägs att inget är för evigt, att undrens tid den är förbi. En man i skägg när de protesterar och papperstidningens fabrik. Thank you.